Hejsan! Günther Mårder här, sparekonom på Nordnet Bank. Till vardags så kan du möta mig på min blogg, nordnetbloggen.se, eller följa mig på Twitter, under namnet Gunther Marder. Nu tänkte jag ge lite tips inför den stundande utdelningssäsongen. För att under mars, april och maj så kommer våra svenska börsföretag att skifta ut totalt 140 miljarder. Det är 10 miljarder mer än under fjolåret, och för den ökningen så är det framförallt bankerna som har ökat utdelningarna och det är därför nivåerna generellt sett höjs den här säsongen. För att veta ungefär när utdelningarna kommer att komma så är det enklast att gå in och titta i en kalender för när de olika bolagen håller årsstämma. Utdelningen den skiljs ju av från aktien dagen efter Årsstämman. Det är på årstämman man fattar beslut om utdelningen och dagen efter årstämman så handlas aktien utan utdelning. Och det innebär att om man vill ha utdelningen i den berörda aktien så måste man äga aktien samma dag som årstämman hålls. Sen kommer det dröja ytterligare ett antal dagar innan utdelningen kommer in på ditt konto. De veckorna som blir särskilt utdelningsintensiva i år, alltså 2013, det är vecka 11 och 12, och vecka 14 och 15. Den första perioden för att vi har många banker som kommer att ha årstämmor och därmed också ge sina utdelningar. Och under den andra, senare perioden, när vi är inne i april, så är det framförallt Hennes Mauritz som är en av de absolut stora bolagen och som också är den, det bolaget som delar ut mest pengar. De står faktiskt för mer än en tiondel av alla utdelningar på hela börsen. De aktier som just nu ger högst direktavkastning och har en direktavkastning som överstiger 6% Det är Tele2, vi har Oriflame, Telia Sonera, Swedbank och MCC. Och det är faktiskt rätt många som har höga utdelningar nu, tack vare att det har funnits en del utdelningshöjningar, samtidigt som värderingarna är inte är speciellt överdrivna. Så direktavkastningarna generellt på börsen är rätt höga. I snitt så talar vi om att utdelningarna utgör ungefär 3,8 procent av det totala marknadsvärdet på hela börsen. Vilket betyder att vi i genomsnitt får 3,8 procent i direktavkastning. Jag nämnde tidigare att det var bankerna som delar ut, har ökat sina utdelningar mest. Och tittar jag på Swedbank, Nordea, Handelsbanken och SEB, så innebär deras utdelningar, eller de ökningar som de har i utdelningar, 10,8 me miljarder mer än förra året. Så de kan sägas att ensamt stå för den ökning som vi ser från fjolåret. De bolagen som minskar sin utdelning mest, där återfinner vi Tele2, Ratos, Hakon Invest, SSAB och Scania. Det mest, eh, Dramatiska var väl Ratos som gick ut här innan årsskiftet och meddelade att man skulle nästan halvera utdelningen på grund av att man hade gjort ett större förvärv i Norge inom oljeservicesektorn. Och trots att Tele2 sänker sin utdelning i år så tillhör man alltså den, eller så är man det bolaget som delar ut absolut mest pengar. Om man vill spekulera i att ta utdelningen så vill jag ge lite teoretisk kunskap bakom det här. Det är ju nämligen så att när bolaget skiftar ut pengar i form av utdelningar så kommer bolagets kassa att tömmas. Och teoretiskt sett så ska aktien gå ner precis lika mycket som utdelningen är. Det som gör att den här teorin haltar lite grann och gör att det inte är så rättvist när man tittar på det rent faktiskt, det är att många bolag i samband med årstämman också levererar ny finansiell information. Det är rätt vanligt att de som har sin årstämma i april, ja, de förlägger även sin kvartal 1-rapport samma dag. Och det innebär normalt sett väldigt stora kursrörelser. Och det här kan komma att påverka mer än vad själva utdelningen och utskiftningen av kapitalet gör. Så att rent teoretiskt sett så ska man inte kunna tjäna pengar på att, att köpa aktien och få utdelningen och därefter direkt sälja. Man kallar det här kupongspekulation. Och det brukar inte gå hem i speciellt många fall. Däremot så kan det ju vara så att i ett positivt klimat så kommer många bolag att leverera siffror som överträffar marknadens förväntningar och därför så kommer aktien inte att gå ner lika mycket som utdelningen är, är i storlek räknat. Så med det så hoppas jag att ni laddar för fullt inför den här utdelningssäsongen och att ni precis som jag ser fram emot de 140 miljarder som snart kommer till oss aktieägare. Sen återstår det ytterligare en fråga, vad ska vi investera de här pengarna i? Och det hoppas jag få återkomma till vid en senare sändning. Men till dess, ta det lugnt på marknaden.